Vi är otroligt glada och stolta att kunna presentera en ny bok idag. Det är den första boken om blötdjur och den behandlar Sveriges alla 95 arter av nakensnäckor och några av deras släktingar. Här ser ni boken. Författarna är Kenneth Lundin, Claes Malmberg och Fredrik Pleijel. Det är också Fredrik och Claes som har tagit merparten av fotografierna. Vägen hit har varit lång, intressant och väldigt spännande. Det har involverat många personer och vi har haft många fina samarbeten. Vi har haft många experter, granskare, en stor redaktionsgrupp och vi har fotografer från hela världen som har bidragit med bilder. Arbetet har tagit flera år, men nu står vi här med resultatet, en ny nationalnyckel med komplett beskrivning och nycklar för artbestämning till alla Sveriges arter från sidopalpsnäckor till taggsäcksnäckor.